54 centimeter, men han sa 155. Nu vet jag att han har växt på tum. Han är 1,75. Och Gio har väldigt fina meriter redan. Fast han inte mer än har hunnit. Han blev ju senior den här säsongen. Han var alltså i final i Budapest, Europamästerskapen, för 1,5 år sedan. Förlorade han mot Appelgren, 3-2. Sen vann han i Korea i Seoul en stor internationell tävling över Erik Boggan, Amerika. Det är enda gången som Gio har vunnit en stor tävling. Han var ju finalist i Budapest. Och sen var han på Barbados. Vi kallar för Barbados. Och det var han i World Cup och förlorade också då i final mot Appelgren. 3-1. Och sen alltså i sin fjärde stora final här. I Göteborg i Sock. Där Saike har varit i finalen mot Stellan Bengtsson som sagt. Stellan vann med 3-2. Det var Saike helt färsk faktiskt. Han var nog bara Kinas 5:e, 6:e man. Han gick till final i Västerås. Ja, här tror jag att det är ganska viktigt att Gio verkligen håller bordet från början. Försöker gå fram och använder sin forehand. Han kan ju placera den i både rätt och fel hörn. Han får inte låta sig Saike börja bombardera, för då är det nog svårt. Så vi ska hoppas att han håller sig framme vid bordet hela tiden. Så du menar att om vi får se Wallner komma bort från bordet, så är det inte frivilligt utan det är att han tvingas? Ja. Han kommer inte lägga sig frivilligt där bakom bordet? Nej, han måste vara där framme. Sen är det ju så med Gio att det är ju en av de största bolltalangerna vi har haft i bordtennissportens historia. Så han tycker ofta det är skojigt att springa omkring lite grann och göra bollar för det så kallade galleriet ibland. Men jag hoppas att han nu är det att vinna. Och bästa fem set. Och nu ska bli intressant att se hur kinesen kan returnera Gio-servar. Det var en fin blockering. Att Kina är väldigt duktiga, de har så många bra spelare. Men kan man få dem under press, som att man leder med några bollar, så blir de mera mänskliga. Kan de dra ifrån och leda med 3-4 bollar, de är nästan omöjliga, men man måste försöka hålla sig lite före. Och lite före är Gio i varje fall nu, när kinesen ska serva 4-6. Thank you.
där chansade Sajke med att lura Wallner med en mycket snabb serv, men den blev ju för lång. 9-7. Fin toppad tvåhand. Tvekade i och vågade inte slut sin backhand. Då är det 9-11. Sysaki i kapp då. Lika, 11. Och så leder Sisaki. En serv kvar. Kanten det. Kinesisk ledning. Rio ska serva 12-13. Lika. Nej. 14-13 och Rio har gjort 2 poäng i följd på sin serv. Han har servat mycket bra här i toppen. Den gick ner och ut. Ja, den här poängen nu som är kvar, en serv kvar, han behöver den poängen. Ja. 14-16. Ja, en spännande boll. Kinesen vann 15-16. Hinner ibland över på backhandsidan, smita över där för att få komma åt med sin forehand som är säkrare än backhandslaget. Och Gio gör en poäng på tack vare ballongplockning, 15-18. 16-18. Ledning 19-16 när Gio ska serva. Typ 16 4 setbollar för Gio.
Håkan vinner första set. Bra gjort. Och han har lett hela tiden, utom en gång. En gång ledde Sisaike med 13-12. Och så kom då Wallner tillbaka och vinner 21-6. Jag tycker Gio har spelat precis som man ska göra hela tiden. Han har läggat på och inte låtit Sisaike komma fram. Det har väl inte varit något större skönspel än så länge, men det är inte det det gäller. Här gäller det att vinna. Och hans taktik har varit fantastisk. Här är en bra boll när vi ställningen 3 lika. När Gio gjorde den här snabba reflexen, backhand, halvvolley, en blockering. Och här är tränaren till vänster, Xian Ting. Världsmästare i singel 1973, 10 år sedan. Över Kjell Johansson i en minnesrik final. Där ser ni när Wallner vann. Gjorde 2016. Och nu börjar han serva i andra set. Det var ett sånt där läge annars som man inte brukar missa. Sisaike 3-2. Jag förlorade alltså aldrig sitt servegame med 3-2. Den går in. Bra av Gio! Ja, han har alltså gjort ett par poäng på sin ballongklock. Men som ni förstår så får det här inte bli hans taktik. Det har varit olycksfall i arbetet, men det är bra när olycksfallen går så bra. På den där får han än vad kinesen anar. Det är 5 lika. Gio ska serva. Han förlorade sitt förra servegame med 3-2. Gio hade ju, kan man kanske säga, för något år sedan världens bästa servar. Och sen med den här nya regeln som har blivit så blev han lite sämre. Men det verkar precis som att han har förbättrat dem igen. Så han har vunnit mycket mer av servar än han har gjort de sista månaderna idag. Den nya regeln innebär att man måste, när bollen och racket träffar varandra, så ska det vara inte bakom bålen. Förr så kunde man ha armen och bollen bakom sig och skymma motstånd och så vidare. Nu måste man ha det jämnt. Och så får man inte hålla handen under bordet, utan man ska se bollen hela tiden. Åtta lika. Thank you.
poäng. Sisaika en serve kvar. Tio lika. Helt tveklöst. Håll välva. Och Sisaika med 3-2. 12-13, Sisaika. Servar 5 gånger. Förlorar en hel del bollar Gio där framme, men jag tycker han ska fortsätta vara kvar. Han får inte gå bakåt, utan det är bättre att spela på lite riskmoment. Oh. Kom plötsligt en rak forehand. Sajke var aldrig i närheten av den. 14 lika. Serva direkt. Och är under 14-16. Ja! Oh. Blockering 15-16. Och lika. Från 16. Tre raka poäng i serven där har han tagit. Nej. Nej. 17-18 när Sisaika ska serva. 16 för Gio i det första setet. Oj, vad fräckt. Tre setbollar för Gio. Ja, och faktiskt minsann tar han inte andra set också. Med en kolossal slutspurt här. Han låg under med
Ja, det stod 16 lika, det stod 17-16. Han tog här 5 poäng i följd. Och Sisaike ska byta spade. Och de har ju en 3-4 inspelade racket där. Här får vi se Gios ballongplock när han gör den där poängen som gav en applåd på flera minuter. Jag hoppas att svenska lagledningen har sett att Sisaike böt racket just nu. Man kan använda olika material och det till det. Hoppas att grabbarna har uppfattat det hela vägen på länge. Han har helt rätt att göra det, men han ska visa upp den för motspelaren och domaren. Har han gjort det? Nej, inte vad jag har uppfattat. Då ska vi se, tredje set 0-0. Serva. 2-3. 3-9. Den går in. Nej. Tre, fem. Bra serv. Och det är fem lika. Nej. Vad hände där? Jag tror att hon dömde som netsör. Bollen går om alltså. 4-5. Nu är det 5 likvärde. Och Gio fortsätter att spela bra och vågat. Ja, hans taktik är perfekt. Det är bara att hoppas att det håller. Men han spelar 100% riktigt just nu. Sisaike servar korta servar flera gånger i rad och så tog han en lång och det var inte Gio beredd på det. 5 servar för Gio nu. 6-10. Sisaike spelar snabbare och fortare just nu också. Han vill få ett övertag.
Hopp, den kom över och går om. Poängen till Cisarki. Bortfintad. Cisarki. Vi inriktar oss på kinesisk sättseger här. Och sen kommer JO begära en 5 minuters paus. Tjugoett sexton, tjugoett sjutton och nu 9-21, alltså svensk ledning med 2-1 och 5 minuters paus ganska säkert. Jaha, det är en bra match. Här kom Gio efter väldigt mycket, men det var ju ett par underbara bollar mitt i sättet här, den här. Det här showliknande draget över bordtennisparten gör till en verkligt attraktiv underhållning. Man behöver nog inte vara direkt idrottsintresserad för att gilla pingis. Här är vid ledningen 11-7. Ballongplockning från Gio. Konstigt nog, inte ett försök till stoppboll från Cisarki, där han klipper till varje gång. Alltså kinesen Cisarki bytte racket där och vann 21-9. Och nu sitter man ju faktiskt och undrar, vet Gio om att han bytte racket? Det är alltså Thomas Berner
och Glenn Öst som sitter här och taktiksnackar med Gio. Lolo Hammarlund, Johan, som undrar om Gio vet om han bytt racket. Ja, Waldner är en fin idrottsman och en ödmjuk sådan. Det är ingen... Han vet vad det är frågan om, vad han ska förbättra. Han det är ingen stöddig typ, inte, utan en ödmjuk ung kille. Som var allsvensk i bordtennis som 12-åring, ett underbarn alltså. Ja, här är delar av svenska landslaget, både killar och tjejer, i långa banor. Appelgren i mitten där tillsammans med Tickan Karlsson, nya stjärnan Jörgen Persson, Ulf Bengtsson, Jan-Ove Waldner. Sverige har ju nu ungefär 10 killar som håller hög Europaklass. Väldigt bred, precis som i tennis och slalom. Det kanske är våra 3 bästa idrotter. Och här sitter förre världsmästaren Ichiro Ogemura och bredvid och talar med Stellan Bengtsson, världsmästare 1971 och som debuterade som tv-kommentator igår med den äran. Stellan, nu 31 år. Stellan har ju vunnit sock också, 2 gånger. Och idag så får vi se vem som ska ta ledningen i herrsingeltitlar. Kina har nämligen vunnit 7 titlar i herrsingel och det har också Sverige. Genom att Stellan Bengtsson vunnit 2 gånger, Hasse Alsér vann 2 gånger och Kjell Johansson vann 2 gånger och Ulf Tickan Karlsson 1 gång. Med racketbytet här, kände de till det? Det verkar som att grabbarna han inte med upptäckert. Nu, om det har någon betydelse, inte vet jag inte, men nu vet de om att det är en annan racket i alla fall. Det kan betyda lite grann. Fjärde sätet börjar alltså med Waldner som servare. Han har en serv kvar här. Yeah.
Tackar. Ner fint vinklad får han. Och det är fem lika. Geoservar. Svensk ledning för första gången i det här setet. Han reagerade där två gånger i fem. Åtta, sex. Det var en fin snabb serve. Det är 7-8. Serven är väldigt svår, den är kort och hög, så han lurar Gio att angripa och sen så går det inte att få ner den på bordet. Fem raka poäng tog han Sisaike innan Waldner nu kom över en boll och det är 9-11. En serve kvar. De närmaste bollarna kommer nog vara väldigt viktiga nu och kanske avgörande för hela matchens avslutning. Så har haft ledningen med 2 poäng här i setet. 8-6 ledde han. Ja.
kanske en serv kvar. Det är 15 lika när Gio ska serva. Han tog 3 poäng i fält här i kinesens serv. Gick upp från 12-15 till 15 lika. Säkert ska serva. Bollar från seger. Åh, vad fräckt! Han har 3 matchbollar. Waldner har 3 matchbollar. Öst har legat under med 15-12 i det här fjärde setet. Två matchbollar kvar för Waldner. Yeah! Ja! Oh, vackert! Det var en suverän seger. Jan-Ove Waldner. 18-årig stockholmare från Botkyrka kommun vinner över Sisaike Kina med 21-16, 21-17, 9-21, 21-18, 3-1 i set. Och då ska jag dra Valmers väg en gång till. Från det att han i första matchen då vann över Dvorak, Tjeckoslovakien, 3-0. Den andra, Böhm, Västtyskland, 3-1. Surbeck, Jugoslavien, 3-0. Fan Chang Mao, Kina, 3-0. Secretin, Frankrike, 3-2. Här får vi se en fin boll när det står 19-17 i fjärde set. Nej, det var den där ja, när han skaffade sig matchboll. Och det blev 2017, ja. Prisutdelningen här singeln kommer att äga rum om ett par minuter. Och därefter kommer... Jaha, och ni som vill se på mera pingen ska få göra det. Vi ska först ha en prisutdelning. Men självklart så blir det intervju med segerherren. Arne Hegerfors sitter i en intervjuhörna beredd att ta över när som helst. Och sen ska vi titta på herrdubbel. Final mellan Ungern och Sydkorea. Ja, välkommen till vår lilla tv-studio. Har du hunnit pusta ut och tänka efter? Ja, jag har väl hunnit precis, men det är inte mycket mer. Förklara vad som hände.
Jag vann väl de två första, det var ganska hårda sätt, och sen så i tredje kom jag under direkt och kom aldrig ikapp, och han var ganska stor. Mm. Jag spelade för mycket mot hans backhand då. Jag bara loppade mot hans backhand, men sen på slutet började jag variera loppen över hela bordet. Så kunde jag vinna till slut. Det här är den första stora internationella seger. Ja, jag har vunnit en tävling i Sydkorea förut, fast det här är den största i alla fall. Fötterna börjar fungera bättre och bättre. Du hinner runt. Ja, det fungerar perfekt i den här turneringen. Jag spelar mycket föran och hunnit runt hela tiden. Fötterna alltså var otroligt bra. Är det det du har förbättrat mest? Ja, plus att mina servar blir mycket bättre än till exempel när vi hade en tävling i Ungern, när jag torskade mot en kines där i andra omgången. Eller vad. Ska vi titta här? Mm. Matchbollen? Ja. Hur kändes det när du sträcker upp armarna i luften? Ja, det var ju skönt eftersom jag hade torskat två finaler tidigare, två stora mot Appelgren två gånger då i Barbados och i EM då förut. Så nu har det lossnat, nu blir det fler stora segrar. Man kan alltid hoppas, men man vet inte. Nu har du slagit ett par kineser här, håller ni på att tappa respekten? Ja, jag känner att jag har nästan gjort det nu. Jag har ju slagit många, jag slog dem i förra året också. Men nu, landskamperna före gick det dåligt mot dem. Jag visste, om jag spelar bra så kan jag slå dem, det visste jag. Han fick aldrig komma igång helt enkelt. Du lyckades taktiskt manövrera ut honom. Ja, han stod bara kvar och blockerade hela tiden, tyckte jag. Och jag kunde gå på med loppen då, överskulden. Han fick aldrig sätta igång och slå. Hur lyckades du hålla undan honom från bordet så att säga? Ja, jag försökte låsa honom och spela hans backhand där han inte så bra. Men, och sen överraskade när han går runt och loppar ut mot hans forehand då. Servarna bet perfekt också. Jag vet inte hur många poäng du vann direkt på servern. Nej, de stämde bra. Jo då, jag vann många poäng på det. Vad händer härnäst? Nu är det en tävling i Finland. Sen kommer väl topp 12 då, de 12 bästa i Europa. Mötas en turnering då. Det är ingen tvekan om att ni tydligen har haft störst nytta av att möta kineserna här ganska flitigt. Ja, det har varit. Det kanske ju det resultat nu, och det var bra att ha haft landskamper före så här, tycker jag. Nu är det VM nästa år. Kommer kineserna, tror du, med helt nya spelare då? Ja, man vet inte. Det beror på tävlingar före hur det går sådär. De bästa kommer ju alltid. Finns det några som kommer att vara med på förra VM som kommer, tror jag. Men det finns alla chanser också att du blir bättre på det dryga året som går fram till VM. Du är bara början av din karriär. Ja, jag ska försöka träna bra. Då hoppas jag att det ska bli framgångar med. Ja, det är det de har klagat på dig om. Ja. Att du har tränat dåligt. Ja. Har du med om det? Ja, lite gör jag det. Men i början var det alltid att man inte tränade så bra när man var yngre. Fast nu på slutet tycker jag har kört hårt hela tiden. Du är inte proffs, och det är ganska ovanligt. Tänker du bli det? Ja, det finns stor chans att jag blir till nästa år. Finns det. Det blir Västtyskland för dig också då? Ja, det där är mest pengar att tjäna. Det är Västtyskland. Det pratas pengar då och då. Vinner man mycket pengar när man vinner sock? Nej, det är inte alls så mycket. Det går inte att jämföra med tennis i alla fall. Det gör det inte. Nej. Grattis, nu ska du få gå till prisutdelning i alla fall. Tack. Tack för uppvisningen. Ja. Jaha, det ska bli herrdubbel. Men först prisutdelningen. Herrdubbeln, det är sydkoreaner i final. Kim Wan och Kim Ki-tak. Och det är ungrare. Gamle världsmästaren i dubbel från Nagoya 1971, Tibor Klampar. I par med en yngre ungrare som heter Solt Kriston. Svenskarna kom bort. Vi har ju många bra dubbelpar, men inte har de visat riktigt god form den här veckan. Appelgren och Tikkan Karlsson var i alla händelser i semifinal.
Så det var ju inte så pjåkigt. Men vi har ju tre, vi har fyra bra dubbelpar här dubbel. Då tycker man att någon skulle gått fram till final som Gio gjorde. Här är alltså 17 lika i det avgörande sättet. Och ni då hade alltså Wallner legat under med 15-12. Och det var ju en väldigt fin slutspurt han kom i. Prisutdelningsceremonin, 17 lika gick han fram till 17-20 och 3 poäng i följd. Jaha, då är prisutdelningen, ja. Kjell Johansson ska dela ut pris. 3 gånger världsmästare i dubbel. Ja, det är en väldigt fin tid den här Jo Wallner som var så valtig när nu har växt till sig och är en stor idrottsman. Och här får han priset av Kjell Johansson som har vunnit sock 2 gånger i herrsingel. Förutom plakett, sockviking, hederspriset så får Gio också vandringspriset, en intäkt i vandringspriset Stiga Cup. Det är ingen tuff kille, Gio. Det är mera en mjukis. Och det är det man ska vara nu för tiden, har jag förstått. Tvåa, Sisaike, som kommer från Sydkina, en liten stad i södra Kina. Och Mikael Appelgren, Sverige. Semifinal alltså, Mikael Appelgren, Europamästaren, som fick stryk den här gången av Sisaike med 3-1. Och där är före Europamästaren i singel från 1977, Jacques Secretin, Frankrike, som fick stryk här av Gio i semifinal med 3-2. Secretin vann för övrigt den förra tävlingen. För 2 veckor sedan i Ungern, då han slog Erik Lind i final. Jaha, det här var kul. Då har alltså Wallner vunnit ytterligare en stor tävling. Han vann ju i Seoul över Erik Boggan i USA i final. Men det här var en större tävling. Sock brukar vi kalla för Lilla VM. Här är hela världseliten med. Även om vi vet att Kina har några spelare till hemma som är lika bra som de här kineserna som är här. Secretin, 35 år, still going strong. Wallner är ju svensk mästare, har jag sagt det. Han vann över Appelgren i SM. Det räknar knappast SM längre, men det han har ju vunnit i den konkurrensen. Han sa ju själv här i intervjun att det var kul att äntligen få vinna en final. Jag har ju förlorat mot Appelgren i 2 stora finaler i Budapest och World Cup. Men han nämnde inte själv att han har slagit Appelgren i en SM-final. Och det gjorde han med besked i Uppsala. Herrdubben spelas i bäst av 3 set. Wallner står kvar där uppe och det är så många fotografer som vill komma åt och plåta honom. Och där kommer Mats Strandberg från radion. Det ska bli radiointervjuer också förstås.
Zolt Kristoff och nummer 90 Tibor Kampal från Ungern.